bilen igång. Det handlar om sjätte loppet, Gösta Berggrens minneslopp. Klart för start. Så rullar bilen för start i Gösta Berggrens minneslopp, Olympiatravets tredje uttagningslopp, med ett Remo Goal, två Replace Ladej, tre Nascar Goal, fyra Vygotsky TJ, fem The Bad Boy, sex Dekwon Barbo, sju Demon Sid, åtta Brandy Peter, nio Soot Silvio, tio Tres Solidel, och de har 100 meter kvar till start. 50 meter kvar. På starten snabb ut 2 Replace Ladej, längre från kommer 4 Vygotsky TJ, 5 The Bad Boy, 7 Demon Sid, sen följer i andra spår 3 Nascar Goal, 2 Replace Ladej till ledning i andra spår, följer 4 Vygotsky TJ, sen följer i andra spår 3 Nascar Goal via 3 spår av 5 The Bad Boy, följer ryppledaren 10 Tres Lidell, så pressar 4 Vygotsky TJ, övertar ledningen, följs i rygg av 2 Replace Ladej, vi har i andra spår 3 Nascar Goal, längre ner i andra spår följer 7 Demon Sid. På innerspår har vi sen som 3DS10 Tres Lidell, i andra spår följer sen längre ner ett Dream of Goal, 4 Vygotsky TJ i täten, börjar 500 meter på 13,3, följs i rygg av 2 Replace Ladej, i andra spår har vi 3 Nascar Goal, vi har på innerspår som 3DS10 Tres Lidell, i andra spår följer 7 Demon Sid, sen följer ett Dream of Goal, i andra spår har det sin rygg, 8 Brandy Peter, sen följer 9 Soot Silvio, 6 Dekwon Garbo, på innerspår avslutar 5 The Bad Boy. Vi har de här 1300 meter före mål, 4 Vygotsky TJ leder, 3 Nascar Goal följer i andra spår, 2 Replace Ladej, ryppledaren, sen har vi 7 Demon Sid i andra spår, följer sin rygg av ett Dream of Goal. 4 Vygotsky TJ i täten kommer upp på ett varvning, ett varv som passeras på 15,0. De har ett varv till mål här, 4 Vygotsky TJ med 3 Nascar Goal i andra spår, via 3 spår har avancemang av 6 Dekwon Garbo, med i spåren följer 9 Soot Silvio. Drygt 900 meter till mål, 4 Vygotsky TJ leder, 3 Nascar Goal i andra spår, ryppledaren följer 2 Replace Ladej. Vi har sen 7 Demon Sid i andra spår, på innerspår som 3DS följer ett 3 Solidell, följer i andra spår av ett Dream of Goal, i tredje spår följer sen 6 Dekwon Garbo, har i sin rygg 9 Soot Silvio, sen följer 8 Brandy Peter, avslutande 5 The Bad Boy. De är ute på den sista bort och långsidan, har drygt 600 meter till mål, 4 Vygotsky TJ leder, snett på utsidan följer 3 Nascar Goal, via 3 spår attackerar nu 7 Demon Sid, sen följer upp en 2 Replace Ladej, vi har sen ned i andra spåret Dream of Goal, vi har dem in i slutsvängen, drygt 400 meter till mål, 4 Vygotsky TJ, 3 Nascar Goal, 7 Demon Sid, sen följer i andra spåret Dream of Goal, sen följer i tredje spår 6 Dekwon Garbo, 300 meter till mål, 4 Vygotsky TJ, 3 Nascar Goal, sen följer 7 Demon Sid, vi har också med ett Dream of Goal, in på upploppet kommer 4 Vygotsky TJ, längre till banan 7 Demon Sid, närmast följd av ett Dream of Goal, längre till banan har vi sen 9 Soot Silvio, långt ut också 5 The Bad Boy, det är ett Dream of Goal, sen närmast 9 Soot Silvio, nummer 1 Dream of Goal. Diskvalificerades nummer 3. Resultat, det är sjätte loppet, Gösta Berggrens minneslopp, Olympiatravet, uttagningen 3. Här vinner nummer 1, Dream of Goal, med Tommy Rané som ska stanna upp i vinnarcirkeln. Hästen är ägd av Stall Oxalis och tränad och körd av Tommy Rané, uppfödare Mälardalens projektutveckling AB. Vi hälsar hästens ägare välkommen till prisutdelning. 2. 8. Brandy Peter. 3, 9, Soot Silvio. Ordningsföljden är 1, 8 och 9. Och vinnaråtset 1,55.
1,55, platserna 1,43, 7,92, 2,12. Platsoddsen 1,43, 7,92, 2,12. Vinnaroddset 1,55. Utdelningen på V5 är klart. Det blev 3,284. 3,284 som får 293 kronor 2,93. Klart att hämta pengar. Det handlar om prisutdelning och prisutdelaren, det är Norrlands Travsällskaps ordförande Assar Engblom tillsammans med olympiska representanten Susanne Gunnarsson. Ja, Dream of Gold står här i Bergsåkers vinnarcirkel för fjärde gången. Det är fjärde gången som den här hästen vinner i V75 här. Tredje gången som han vinner i gulddivisionen. Vi ska ha några ord med Tommy som här får hålla i den fina Fönsersbollrock-statuetten som vi har speciellt i Gösta Berggrens minneslopp. Gösta Berggren som var med och grundade Bergsåker och var banans första ordförande. Dream of Gold, favoriten har gjort sitt. Han vann på 1.15.0 kan vi se på tavlan. Och han är nu klar för final. Han är klar för finalen i Olympiatravet nu. Där han bland annat ska möta vår Scandal Play. Det kommer säkert en hel del andra kanoner i det loppet också så småningom. Nu ska vi höra vad Tommy har att berätta efter det här loppet. Ja, Tommy. Vi får ordning på alla fina priser han har fått. Det löste sig i alla fall till sist. Tommy, känner du dig lättad? Ja, det gör jag definitivt. Jag tyckte inte han kändes något pigg hela vägen. Han var väl inte toppform. Så att jag valde att sitta kvar när Lasse kom och det var ju rätt till slut. Ja, men ångrar du dig ett tag då? För du var helt, det löste sig fint från början och sen var du helt plötsligt instängd i tredje par utvändigt med 700 meter kvar. Ja, det är klart att med samma då tänkte jag varför gick jag inte ut. Va? Men jag tyckte inte han kändes någon riktigt pigg. Va? Han brukar ligga på lite om när han är riktigt bra. Va? Men han har väl inte den där rätta formen. Va? Han har haft en lättare skada här emellan och har väl fått ta det lite lugnt emellan. Så att, jag hoppas att han hittar formen till finalen. Tänker jag mer start innan den finalen för den är en bit bort? Ja, det kommer han att göra. Var blir det? Ja, jag har väl inte bestämt riktigt än, men egentligen skulle han ju gå ut nästa vecka. Han brukar vara bäst när han har fått en sån här urblåsning, men det blir ju hårt kanske. Vi får se, annars ser vi så. Du har ju betänketid till imorgon kväll. Ja, just det. Lycka till Torben och Tommy och grattis till den här segern. Förra gången du var här så var han också instängd, kom ihåg det. Ja, det stämmer. Men det löste sig, grattis. Dream of Gold har vunnit försök 3 i Olympiatravet. Segerdefilering, Dream of Gold, Tommy Hané, tiden 1.15.0.